säger vi varmt välkomna till ett nytt avsnitt av Quizaleta och ett nytt utmanarmöte. Till min högra sida så har vi ju, ja, fotbollskanalen kan vi kort och gott säga det. Tobias Rosvall, chefredaktör på fotbollskanalen. Ja. Välkommen hit. Tack så hemskt mycket. Hur känns det här då, att ställa upp Quizaleta? Det känns ju som någon slags skräckblandad förtjusning, tror jag. Lite så. Man blir ju verkligen put on the spot på något sätt. Sådär. Men superkul, frågesport är alltid jättehärligt. Du är ju bra att liksom styra och kanske rekrytera då fotbollsexperter och fotbollskunniga journalister till sajten. Men ser du själv som liksom överhuvudet vad det gäller kunskap på fotbollskanalen? Absolut inte, det måste jag säga. Där har vi otroliga outsinliga resurser i liksom detaljkunskap kring fotboll. Allt från de riktigt obskyra ligorna bort i Thailand och liknande som vi har fantastiskt koll på svenskarna där. Men också till nostalgi och annat lite längre tillbaka som många som är mycket vassare. Men jag hoppas att jag har lite av allt kanske. Om inte annat har jag en stark wingman här med mig. Ja, Kevin Bader som är bloggare på fotbollskanalen. Men stämmer. Också lite av en mångsysslare när det gäller fotbollsmedia kan vi säga. Ja, det kan man verkligen säga. Men framförallt då Tysklands kunder. Vi får se hur mycket Bundesliga och tyska landslagets frågor det blir här. Jag hoppas ju på kanske Tyskland, Sverige, start 11 och sånt. Det skulle jag inte säga nej till. Men man vet ju aldrig. Vad har du förresten för favoritliga förutom Bundesliga? Det är väl... Alltså... Bundesliga är ju självklart nummer ett. Och sen längre ner hittar jag väl ändå Premier League, tror jag. Det är, man har ju bott här i Sverige så länge så att det har ju kommit av en, så att säga. Men Bundesliga nummer ett, utan tvekan. Härligt. Och utmanare mot er då i det här avsnittet blir en spännande duo, måste jag säga. FIFA proffsen Lukas Gummesson och Jimmy Ekström som representerar också AIK och Örgryte, va? Exakt. Och dessutom så har ni ju en podd, Hörnan, och ganska stora på YouTube också. Hur är det med fotbollskunskaperna? Nu var det ett tag sedan jag lirade FIFA faktiskt. Jag började känna mig lite gubbe när jag säger ifrån. Men jag tycker ofta att sådana där spel och typ fotbollmanager kan ju faktiskt hjälpa en i fotbollskunskap. För man snappar ju upp rätt mycket namn. Ja, jag håller väl helt med där. Speciellt FIFA måste vi hålla koll på vilka lag alla spelare spelar i och sånt där. Men jag tror vi är lite bättre på vilka spelare som är snabba, vilka som hoppar högt än vem som avgjorde VM-finalen 90. Så att, vi hoppas ju på lite fler sådana frågor. Ja, och det lär ju inte bli så mycket så här värderingsfrågor. För det kan jag tänka mig kan förvirra en del, Lukas. Alltså att man ibland ser en spelare på ett visst sätt i FIFA och på ett annat sätt i verkligheten. Ja, men så är det. Det finns ju vissa, vad ska man säga, färdigheter som är lite viktigare inom FIFA än riktig fotboll. Men jag tror ändå att vi har hyfsat koll på en del med fotboll. Även om de som jobbar heltid med fotboll kanske är favoriter i dem. Men lite intressant, alltså för mig som inte följer alltså FIFA e-sport sådär supernoga. Hur bra är ni om vi ska sätta till någon slags världsranking? På FIFA eller på det här? Ja, på Pisaleta får vi se. Just nu, jag vet inte hur många deltagare vi har haft, men ni börjar någonstans liksom, alltså längst bak. Så att det där blir, jag vet inte hur många vi har haft. Har vi haft, är vi uppe i 50 kanske? Så där rankas ni väl någonstans. Men i FIFA då? Jag tror vi var väl världstoppen för 3 år sedan. Det är lite sämre idag. Vi lever lite på gamla meriter, men... Vi är topp 1000 i världen i alla fall. Ja, men det är vi garanterat. Ja, men absolut. Sen är det ju lite skillnad från vilket FIFA det är också. Man kan vara väldigt bra i en version och sen kommer ett nytt spel. Och man måste lära sig helt nya. Vilken är er favorit? Vilken är ni bäst i? FIFA 17 var ju tidigare, Jimmy. Ja, det var där vi båda var bra. Ja. Riktigt bra, så att det är ganska enkelt svar på det. Ja. Ja. Och snart släpps ju FIFA 21 också. Ser ni fram emot det eller... Har ni fått känna på det? Ja, jag har känt lite på det. Vi får ju tyvärr inte säga så mycket kring det. Nej. Men vi är väl taggade på att köra ytterligare ett år. Ja, nej, men jag är hoppfull för en gångs skull kring ett nytt spel. Det har man inte känt det senaste. Så att, det ska bli riktigt kul och hoppas det är lika bra som FIFA 17. Ja, härligt. Det var länge sedan jag lirade FIFA. Alltså på riktigt. Det är någonstans här runt 17, tror jag. Du får komma förbi och lira någon dag. Ja, absolut. Ni hade ju... det hade inte ens varit kul. Är ni bra på FIFA? Nej, totalt värdelös. Jag skulle väl ändå säga helt okej, men inte på den nivån. Nej. Alltså det är ju ett väldigt roligt spel, men det är ju också extremt tråkigt när man känner sig så underlägsen någon annan. För det är ju jäkligt roligt att köra online-spel. Det är ju därför man
tränar så mycket så att man inte behöver ha den känslan. Det är där vi har kommit, eller därför vi har kommit dit över. Ja, men härligt. Vi ska ta oss vidare. Vi ska börja med uppvärmningen. Uppvärmningen den här gången är så att vi totalt kommer ha 5 frågor. Vi kommer ta en fråga åt gången och ni kommer få 30 sekunder på er att svara. Mm. Och då är det så att det finns olika antal rätt man kan ha på varje fråga. Och det laget som har flest rätt får en poäng. Skulle det visa sig att ni till exempel får 2 rätt vardera på en fråga, då får båda en poäng så att säga. Så att, och jag vill att ni skriver ner svaren på era whiteboards. Yes. Där. Så vi tar en fråga i taget och ni får alltså 30 sekunder på er. Och jag kommer ju berätta också hur många poäng man kan få då för varje svar. Så att ni vet ungefär hur mycket ni behöver svara så att säga. Mm. Yes. Men det kanske ni förstår också utav frågorna. Är ni redo? Ja. Yes. Yes. Första frågan lyder så här. 4 spelare delade på VMs skytteliga 2010. Vilka då? Och så går klockan igång. 2010. Vad är det då Holland? Det måste ju vara Van Persie eller något där, eller? Det ska jag få Van Persie. Ja, gäller att skriva ner på tavlan. 10 sekunder kvar. Vad fan är det? Ja, det är osant. Jag skriver... Ja, där är tiden slut. Ska vi börja med Lukas och Jimmy då? Vi håller upp tavlan för den kameran där. Ser vi att den har skrivit Van Persie, via Torres och Suarez. Yes. Om jag läser rätt. Mm, stämmer. Mm. Och ha Kebben och Rosvall då. Vi fick upp 2 namn. Vi... Müller och Torres. Müller och Torres. Facit då. Ni ser där, ni får en poäng vardera. Ni hade lika många rätt. Rätt svar är Diego Forlán, David Villa, Wesley Sneijder och Thomas Müller. Så att lika där. En poäng vardera. Vi går vidare till fråga nummer 2 som lyder så här. Vilka 4 klubbar ägs av Red Bull? Fyra klubbar alltså. Det är något sånt. Ja, men det är något sånt. Det är ju ett annat plan. Men är det verkligen? 5 sekunder kvar. Då ska vi ta Tobias och Kevin då. Ja. Ursäkta min handstil här då. Men vi har Red Bull Salzburg, Red Bull Leipzig, Red Bull... New York City. Yes. Och sen en klubb i Brasilien som börjar på Bea och... Benavero, säger vi. Okej. Okay. Då tar vi Lukas och Jimmy då. Och vi har också skrivit Leipzig, Salzburg, New York. Och så hade vi ingen fjärde. Vi satt i 20 sekunder och tänkte på den sista, men kom inte på den. Nej. Rätt svar är ju Red Bull Leipzig. Sen har vi Salzburg, New York. Och sen är det ju så enkelt som Red Bull Brasil. Brasil? Oh, okay. Nej, det var inte bra. Men det hjälper inte så mycket. Nej. Så det blir 3-2 här då. Ni som New York City. Viktigt. Ja, just det. Det finns ju en annan klubb som är New York City FC. Den var hård. Så att det blir alltså 3-2, vilket betyder att ni får en poäng då. Så att 2-1 totalt. Lukas. Ja. Det är Lukas och Jimmy. Vi går vidare till fråga nummer 3. Vilka är regerande mästare i MLS och vilken svensk har gjort flest matcher i ligan? Så 2 svar där. Jag tror att det kan vara Ishizaki. Förra säsongen. Jag har gjort flest matcher i ligan. Är det flest matcher? Jag skriver Ish. Så jag kan gissa på det. Okay. Vilka vann? 10 ska du ha.
Jag är osäker, men det är den... Jag har ingen tråd. Eller de. Nej, just de. Jag tror att det. Vi kör på tiden ut. Ska vi kolla med Lukas Himmel vad ni har svarat? Vi har skrivit Adam Johansson, det blev lite fel här. Men det står Johan i alla fall. Och så har vi skrivit LAFC. Okej, då tar vi Kevin och Tobias. Vi har skrivit Orlando och Gustav Svensson. Ja. Ingen hade rätt på någon här, utan det var, ja, det var Seattle Sounders och så är det Axel Sjöberg. Ja, såklart. Jaha. Okay. Som är en liten doldis. Han har varit ganska länge där, uppenbarligen ganska länge i MLS. Det är så här som man blir lite förvånad över att hitta på Football Manager när man är inne i MLS. Bara, fan, vem är det här? Han är väldigt lång mittback. Jag tror att han är över 1,90. Och för övrigt son till Djurgården fotbolls ordförande. Det var en sån sak. Axel Sjöberg alltså. Vi går vidare till den näst sista frågan under uppvärmningen. Det lyder så här. Vilka två spelare delar på målrekordet i det amerikanska landslaget? Han var med på FIFA. Nej, det står helt still. Där är tiden slut. Kom och ta den. Jag ser att ni har fått ett namn. Ett namn, ja, det fastnade. Clint Dempsey. Clint Dempsey. Men vem vet, det kanske tar det hela vägen. Ja, vi har skrivit Landon Donovan. Landon Donovan. Ja, ja, och då har ni ju ett rätt vardag. Är det så? Ja. Båda får den där reaktionen. Ja, precis. Vad skit. Ni hade ju kunnat hjälpa varandra. Yes. Ja. Teamwork. Ja, precis. Men en poäng vardag blir det där. Då tar vi sista frågan för uppvärmningen. Och den lyder så här. Olof Mellberg lämnade AIK för spel utomlands 1998. Vilka sex utländska klubbar representerade han under karriären? Så att, här kan ni dra sex klubbar. Tio sekunder kvar. Vad har vi den sjätte då? Där är tiden ute. Tar vi Lukas Jimmy först då? Vi har skrivit Aston Villa, Juve, Villarreal, Olympiakos, Zaragoza och FCK. Det är starkt alltså. Ja, det är starkt. Mm. Och vad fick Tobias och Kevin fram då? Santander, Juventus, Villa, FC Köpenhamn och Olympiakos. Mm. Rätt svar då är Racing Santander är rätt. Aston Villa, Juventus, Olympiakos, Villarreal och FC Köpenhamn. Då blev det alltså 5-5 där och en poäng vardag. Då ska vi se vad totalställningen är då efter uppvärmningen här då. Så att ni leder då med 4-3 efter uppvärmningen. Måste ju kännas bra. Ja. Är ni nöjda med er prestation i uppvärmningen? Fullt godkänd måste jag ändå säga. En poäng över dem är väl skönt. De hade väl lite otur med New York där. Men det var väldigt, väldigt jämnt. Och, nej, men vi får ju säga att vi är nöjda. Ja, jag blandade upp Santander och Zaragoza. Det är lite tråkigt. Men fyra poäng in och fyra poäng. Ja, det är sånt som händer. Och ni har tre poäng. Precis, det var ju där New York. Ja, det grämmer det, lite. Det tar jag på mig. Så är det. Ja, det är lätt hänt. Men ja, så är det. Domarna där ute, de är hårda. Det är bra. Det är strikt. Ja. Det är viktigt. Ja, så är det. Härligt. 4-3 alltså till Jimmy och Lukas. Vi går nu vidare till Mr. X. Och Mr. X går till så för er som inte har sett programmet tidigare att vi söker i det här fallet då en klubb och vi kommer ge er ledtrådar på 10, 8, 6, 4 och 2 poäng. Och ni trycker när ni tror att veta och då skriver ni svaret, vänder på det och då har ni låst in det. Motståndaren kan inte ta den poängen och ni kan heller inte ändra er. Så att säga. Yes. Känner ni er redo? Absolut. Ja. Ja. Då drar vi igång på 10 poäng låter det så här. Vi befinner oss i en fältnation och i mitten av landet. När Julius Caesar höll romarna precis på att erövra detta land och drygt 2000 år senare
skördade en annan italiensk fältherre stora framgångar hos vår klubb. Jag kanske läste drog, jag menade doktor. Por un marito, vi går vidare på 8 poäng. Vår klubb bildades redan 1884 och det krävs att du är rejält listig för att klura ut vilken det är. Vi går vidare på 6 poäng. Många framstående spelare har inlett sina karriärer i vår klubb, däribland Peter Shilton och Emil Heskey. Efter en sprakande start på säsongen skuggade man lagen i toppen, men föll på målsnöret i den sista omgången. Som trycker här vad det verkar. Jag går vidare till 4 poäng. Surt, sa räven. Och klubben har aldrig haft något med en ligatitel att göra. Där tryckte Lukas. Fan. Ska ta en på 6. Och ni ser också vad det står där. Förutom för 4 år sedan då nordafrikansk engelsk årled och fransk urled tog dem till oanade höjder. Då är tryck där och då läser jag 2 poäng som lyder så här. 5000 gånger pengarna fick den som skulle förespått klubbens osannolika Premier League-titel. N'Golo Kanté, Jamie Vardy och Riyad Mahrez var de stora hjältarna när de bärgade ett fullkomligt sensationellt ligaguld. Och då har ni tryckt. Vi gör väl så att vi tittar på vad Lukas och Jimmy har svarat på 4 poäng. Leicester har ni svarat och det har ju även Tobias och Kevin som suckar lite. Ja, det var... Jag har varit nog lite lurad på det här med att de föll på målsnöret. Där. Jag letade lite lägre ner i divisionerna. Tror jag. Vi kan väl göra så att vi tittar på facit för sakens skull bara så att vi ser vad som är rätt. Ja, det är ju Leicester City Football Club. Ni ser ju och ni känner ju igen emblemet med räven där, The Foxes. Det fanns ju några sådana ledtrådar i våra... Fältherren där. Fältherren. Vi har ju på 8 poäng pratade vi om att klubben bildades 1884 och det krävs att du är rejält listig. På 10 poäng var det ju lite av en vinkel till Ranieri där. Just det. Fältnationen är ju England då. Exakt. Så man vet vilket land man är i. Och så vidare. Surtsaräven var det på 4 poäng. Var det där ni tog det eller? Jimmy sa Leicester vid 6. Jag var inne på att det skulle vara Aston Villa. Var det Heskey eller? Nej, det var Ranieri och sen sa du föll på målsnöret. Och då kom jag på att de torskade emot var United sista matchen va? Ja, när Fernandes återigen gjorde straffmål. Leicester gick ju väldigt bra den här säsongen också, men kan man säga, chokade lite i slutet och tappade ju den där Champions League-platsen som många trodde var nästan deras, att de skulle ta det, för att de gick så otroligt bra i början av säsongen. Verkligen. Även den här då. Och en uppryckning från Manchester United också kanske. Ja, så var det ju. Absolut. Men 4 poäng då till FIFA-duon här och 2 poäng då till fotbollskanalen. Yes. Står alltså 8-5 fördel Lukas och Jimmy. Känner ni pressen här nu? Ja, men det gör vi. Det gör vi. Det gör vi. Nu är vi lite efter. Nu måste vi växla upp, absolut. Då ska vi ta oss vidare till distansskott. Distansskott fungerar som så att
påminner ju lite om uppvärmning här, men jag kommer ställa 5 frågor och för varje fråga då så har ni 30 sekunder på er och då vill jag att ni skriver ner, det har mycket med siffror att göra. Ni är ju väldigt skickliga om ni sätter liksom den exakta siffran, men den som kommer närmast får poängen. Oj, oj, oj. Sätter ni det exakta numret, då får ni 2 poäng. Annars är det 1 poäng då, om ni är närmare då er motståndare. Låter bra. Glasklart? Ja. Yes. Då drar vi igång. Första frågan lyder så här. Hur många titlar har Lionel Messi vunnit med Barcelona? Och då räknar vi alla titlar som de har tagit. Även de här titlarna som vissa kan referera till som icke-titlar. Jag kan inte se, men vi chansar. En sån här försångskupper som Audi Cup och sådana, det räknas inte. Men... för de har man stenkoll på. Ja. Fast det är så mycket. Och där var tiden ute. Ska vi börja med Lucas Himmer då? Vad har ni skrivit? Jag har skrivit 48. 48 titlar. Och 50. 50 titlar. Rätt svar är 33. Oh. Så att Lucas och Jimmy, ni är närmast. Det var ju väldigt jämnt här. Jag var ju nästan uppe på 80 år. Ja, det är lång väg. Ja. Men det blir i och för sig lätt så när man pratar om Messi och Barcelona de senaste årtiondet så blir det ju lätt att man ser de här rekorden som slås hela tiden. Man tänker att det är var något absurt. 33 är i och för sig ganska mycket. Ja. Det är helt okej. Okay. Det är helt okej jobbat. Vi går vidare till fråga nummer 2 som lyder så här. Ryan Giggs är den spelare som har blivit utbytt flest gånger i Premier Leagues historia. Hur många gånger? Men herregud. Hur många matcher kan han ha spelat? Jag tror att han gjort en prov. Kanske jag gissar på att han blev utbytt 2 gånger. Jag 150 kanske. Nej, till och med mer skulle jag säga. Jag har skrivit 2. För det är en månad som jag skrivit alla. Du vet. Jag skrivit 2. Ja, där är tiden ute. Tobias, du har ju hans manager på tröjan. Ja, men så precis. Jag vet inte om det riktigt hjälper här. Men vi gjorde någon slags överslagsräkning här. Vi tänker hur många matcher kan han ha gjort? Ja, men exakt. Ja, vi var inne på det. Han har väl någonstans där uppåt en 600-700. Han är ju inte etta längre på listan. Men någonstans i den häraden. Och så lite bakåträkning. Vi landade på, om det här nu var mest i Premier League, 290. Ja, då tittar vi på vad... 200 har vi skrivit. 200 har han skrivit. Han gjorde ju totalt 632 matcher. Ja, underskattade det lite. Men du var ju där runt 600. Mm. Men svaret vi var ute efter, siffran vi var ute efter var 134. Okej, det ligger lite högt. Ja, vi går igen. Vi var närmare där igen då. Vi skjuter för högt. Ja, exakt. Ja, det är nästan lite elakt mot det. Ni liksom... bara några siffror för högt. Vi kämpar. Ja, vi går vidare till fråga nummer 3. Hur många landslagsmål gjorde Alid Daei för Iran? Han har gjort flest landskamper. Är du helt säker på det? Jag tror det. Kan ha helt fel. Kan bli ta en fråga. Det är jävligt snygg om du sätter. Nu behöver vi nog ett svar. Ja. Vi skjuter alltid för högt, så vi hoppas att vi skjuter. Nej, jag tror det är för högt igen. 55. 55 mål. Vi har skrivit 100. Ni har skrivit 100. Ja, här skiljer ni i en hel del. Rätt svar är ju faktiskt 109. Så att där var ni väldigt starkt. Sjukt snyggt. 100 mål, det är ganska bra. Han gjorde det dessutom på 149 landskamper. Ja. Jag vill inte skryta hur många mål och landskap han gör, så jag vill minnas att det är en absurt hög siffra. Ja, så att, ja, det är ju extremt högt. Det var ni klart. Och imponerande. Ja, verkligen. Det var starkt. Vi går till den näst sista frågan. Hur många spelare har gjort ett hattrick i VM? Det har jag läst nyligen. Ja, men det sjöar fram. Det är VM som sitter på 13. VM som 32. Du får tänka så att 32. Men det är 10 sekunder kvar. Nej. Bra tänkt. Bra tänkt.
är svårt. Mm, vi kör på. Vad säger Jimmy och Lucas då? Jag skriver 25. 25. Vi tror lite färre, 15. 15. Ja, det är faktiskt betydligt fler än så. Det är 48. Åh, herregud. Men det är bara fyra spelare som har gjort två hattricks. Nästa fråga är vilken. Jan Müller och Gabriel Batistuta. Mm. Så är det med det. Ni har ju ryckt här. Ja, det var, ja, det var ett haverimoment det här alltså. När vi sköt för högt och sköt ni lägre. Ja. Så tog ni det och sen sköt vi under och tog ni mer. Vi ser om ni kanske tar sista då. Ja. Som lyder så här, frågan. Hur många mål har hittills gjort i Allsvenskan 2020? Och när vi spelar in det här har det ju spelats 18 omgångar. 18 omgångar. Du räknar lite. Får man räkna då kanske hur många matcher det spelas på någon gång och sådär. Kör om matematiken. Ja, där är tiden ute. Och Tobias och Kevin, ni svarar... Vi kör 200. 200. Vi tror att det är betydligt fler. Vi tror att det är 432. 432, ja. Och ja, 200, det hade ju varit i och för sig allsvenska. Det kan ju vara målsnål ibland. Men det är, ni är ju väldigt nära, måste jag säga. Eller ni är nära. 404. Ja, det är så. Du kan ju berätta hur vi kom fram till siffran. Ja, hur räknade ni? Ni gick igenom alla matcher. Jag tror jag tänkte fel. Nej, om vi tänkte hur många matcher som spelades, tog vi det gånger tre bara. Ja. Och det var ju Lucas idé faktiskt. Ja, men du räknade ut det. Du kan din huvudräkning. Det är mattesnillen vi har att göra. Nej, han... Ja, men det var ju rätt tänkt, får man säga. För ni var ju väldigt nära, faktiskt. Ja. Snyggt. Mm. Nu har de åkt iväg här. Ja, det här var inte vårt moment alltså. Nej, men ni var ju, alltså, till ert försvar, eller vad jag kan säga, så var ni ju ganska nära på de första tre. Det var ju det liksom... Det får inte så mycket. Så är det. Men det är inte över än. Nej. Vi kämpar på. Vi ska se om ni gör ytterligare ett ryck eller om ni kommer ikapp lite nu när vi går till väggspel. Väggspel går ju till så att jag nämner kanske en klubb, en trupp från ett visst årtal. Eller det kan vara ett mästerskap med, och så ska ni nämna de länderna. Så bollar ni till varandra tills någon säger fel eller säger ett namn som redan har sagts. Så att säga. Och Jim och Lucas, eftersom ni leder så får ni välja om ni vill börja eller om ni vill att Tobias och Kevin ska börja. Det är bättre att börja då. Ja, vi kör för det. Ja, ni börjar. Och när jag presenterar då vad det gäller så drar vi igång. Och då vill jag liksom ha ett namn direkt. Mm-hmm. Ni har gjort det redo där med att börja... Ja, klart. Vi rutinerade i gamet. Ja. Känner ni er redo? Ja, så är det man kan bli. Mm. Och spelarnamn som jag vill ha är från Nederländernas trupp VM 2014. Och då börjar vi med Lucas Jimmy här. Robert van Persie. Det är rätt. Tim Krul. Tim Krul är rätt. Har du något? Depay. Det är rätt. Jasper Stillesen. Det är rätt. Blind. Blind är rätt. Arjen Robben. Arjen Robben är rätt. Hitinga. Nej. Det är fel. Ja, det slutade ganska tidigt här. Tre viktiga poäng till Tobias och Kevin. Ja, det var skönt. Det var viktigt. Hade ni några på lager? Ja, men Nigel Jong var min nästa. Ja, vi kan titta på truppen här. Det finns ju en del kända namn som inte har droppats än. Snyder bland annat, Klas-Jan Huntelaar, Bundesliga-anfallare. Ja, det är det tänkte jag. Det är ingen... Ja, jag var för efter tredjemålvakten där. Det var ju den här upplagan som tog brons då med Van Gaal som coach. Ni minns kanske Tim Krul som ni nämnde där som byttes in i kvartsfinalen mot Costa Rica var det det där speciella målvaktsbytet då. Exakt, och Robin van Persie med den där nicken mot Spanien var det väl? Det var väl de vann 6-0 i gruppspelet. Precis. Ja.
Så att det var ju ja, skönt. Att de bästa nederländska landslaget i VM. Svaret. Men tre viktiga poäng till. Ja, det är så bra att komma tillbaka direkt. Ja, så. Är, nu är det 13-8 då. Okay. Så är det. Ja, hur känns det på den här sidan då? Svagt. Det var svårt. Riktigt svagt. Det var svårt. Men jag, alltså, när jag kollar på trupperna så många utav de där, man trodde att de hade lagt av tidigare i alla fall i landslaget. Ja, alltså ja. Typ Köjt. Men det här är ju FIFA-kunskap framförallt, så att vår hemmaplan känner jag. Det är men dock, Nederländerna brukar väl inte vara med på FIFA, för de har ju inte namnrättigheter. Ja, det vet jag inte. Men just spelen... då de kom tillbaka igen, ja, tror okay. jag. Och det fanns ju VM-spelet, och jag känner igen varje namn, så att, ja, det är svagt av oss. Riktigt svagt. Ja. Ja, men ni har fortfarande en ganska stabil ledning när vi nu går vidare till nästa moment som är karriären. Och karriären går ju till så att ni totalt sett kommer få se tre spelares karriärer, en åt gången. Och ni trycker när ni tror er veta. Och två poäng om ni svarar rätt. Svarar ni fel så går ju över då till motståndaren. Men då vill jag ett snabbt svar också. Vad sa du? Två poäng om vi är rätt. Två poäng om man är rätt. Totalt tre stycken. Är ni redo? Yes. Ja. Då tar vi fram första spelaren då. Vem är det här? Jimmy? Kan det vara Affelaj? Ja, det är alldeles rätt. Snyggt, Jimmy. Vad tog du på? Alltså jag känner igen klubbarna. Sen jag kommer inte ihåg att han spelade i Schalke, så jag tänkte att jag sa fel här. Men resten av klubbarna vet att han spelade i alla fall. Ja, Ibrahim Affelaj. Snyggt. Snyggt. Två poäng till er då. Då tar vi den andra spelaren. Vem är det här? Det kan vara helt fel, men det är Mohamed Said. Fel. Vill ni chansa med något? Djurgården, AIK. Där är jag inte stark. MLS. Ja. Behöver vi något? Nej, jag har inget. Nej. Det är Kennedy Igbonanigi. Han är ju inte lika snabb längre, men det var ju annars hans grej. Han var ju väldigt snabb när han spelade i Djurgården, AIK. Och det var det som tog honom till MLS också. Mm. Men nu alltså Sirius. Men som ni ser, han har inte fått spelas mycket. där. Kennedy Igbonanike alltså. Vi går vidare till den sista spelaren. Vem är det här? Christian Paulsen. Ja, det är alldeles rätt. Oh, yes. Oh. Det är inga dåliga klubbar han representerar. Svakt. Var en så dålig fotbollsspelare? Ja. Ja. Bra, han maxat karriären kanske. Ja, nej, men det var ju någonstans där. Jag insåg att det var en dansk vi snackade om och började väl mer skanna danskar i Liverpool eftersom jag har inte så mycket till övers för dem. Men man brukar lära sig vilka man inte tycker om. Liksom. Ja. Och då steglade ju han upp, så att, det var någonstans där. Ja, all right. Ja, men 2-2 då i det här momentet, Tony. Så att nu står det alltså 10-15 när vi nu ska in i det näst sista momentet. Och det är nu ni delar upp er lite här. Får vi se vilka, ni har redat ut vilka, vem som har liksom bäst kunskaper för vad. Eller. För att nu ska vi gå in på först på bollen. Lukas, du kör först på bollen. Mm-hmm. Så Jimmy kör gegenpressen då. Jajamän. Och Kevin kör först på bollen då. Ja. Och Rosvall kör alltså gegenpressen sen då. Ja. Ja, spännande. Ja, här kan du också rinna iväg en del. Kan man välja att se det både halvfullt och halvdant här. Men chans för Kevin då, kanske det är 10 frågor här. Så att man har ju chans på 10 poäng totalt sett här. Och ni kan ju rycka iväg ordentligt. Mm. Är det så, man trycker ju alltså när man tror sig veta. Det gäller att vara först på det. Men svarar man fel så går frågan över. Lite som i karriären då. Men då gäller snabba svar. Exakt. Och när man har tryckt så ska man ett svar direkt. Att det inte man trycker och tänker lite. Utan svaret ska fram direkt. Är ni redo? Ja. Då kör vi igång med första frågan som lyder så här. Vem var den enda spelaren som missade straff i VM-finalen 2006? Det är alldeles rätt.
snyggt. Ja, du chansade lite där eller? Ja, lite, men jag har någon så här svag bild. Mm. Jag var vid 12 år då, men jag har någon svag bild av att han är lite smått besviken. Ja. Sköter ribban. Ja. Mm. Mm. Vi går vidare. Fråga nummer 2. Trezeguet valde att spela för det franska landslaget, men kunde ha representerat ett annat land. Vilket? Algeriet. Fel. Kevin, vill du chansa? Behöver ett svar. Spanien. Fel. Argentina. Just det. Är rätt. Vi går vidare till fråga nummer 3. David Trezeguet har spelat för en spansk klubb. Vilken? Spansk klubb. Det här har jag. Fan. Jag säger Deportivo La Coruña. Det är fel. Jag säger Racing Santander. Det är också fel. Någon av er kan det? Inte en blekaste. Nej. Hercules. Oj. Mm. Lite otippat. Ja. Ja. Ja, den är svår. Fråga nummer 4. Vem har rekordet som yngsta spelare att debutera i Bundesliga? Nuri Sahin. Den satte du direkt, utan att blinka. Vet du hur gammal han var då? 16 år och... Vi vill ha timmarna också. Och 100 någonting dagar. Ja, 334. 334 så var det. Men nu ska de ju ändra regeln till, har de gjort, så att man kan vara 16 direkt. Så Mokoko, Dortmunds supertalang som man ska hålla ögonen på. Mm. Han kommer debutera nu i november. Han har gjort 98 mål på typ 50 U-matcher för Dortmunds ungdomslag. Wow. Bara en sån sak. Ja. Ja. Sahin debuterade ju alltså 2005 för Borussia Dortmund då. Ja, där var det verkligen din hemmaplan. Ja, det är att jag känner mig. Det måste jag plocka. Se vem som tar den här då. Vilka lag föll ur Serie A under den gångna säsongen? Och då ska man sätta alla. Jag är svag här, men jag gissar på Bologna, Cagliari och Frosinone. Fel. Bologna, Cagliari och Empoli. Ja, det hade ni fel på samtliga. Det var det är också en bedrift. Ja, kommer tok sist. Det var Lecce, Brescia och Spal. Sauli som spelade som åkte ut. Vi det är bra att jag är Tyskland bloggar. Ja. Det blir inga Serie A i bloggläggningen. Inga. Nej, svårt. Marcus Albeck hade under 1998 en session på lån i Serie A. Vilken klubb var det? Chansar, Parma. Fel. Chievo. Också fel. Bari. Ja, det är rätt. På lån från Örgryt. Bari. Mycket riktigt. Men inga poäng där. Nej. Fan. Vi går vidare. Genoa-derbyt är ett klassiskt rivalmöte mellan Genoa och Sampdoria. Vad kallas derbyt? Aj, det här borde man kunna. Det här är pinsamt. Nu kommer inte att loppet döda mig. Derby Genovese eller någonting. Fel. Derby della lampa. Derby della... nej. Derby della lampe. Derby della lite. Ja, du är ju väldigt nära. Derby della lanterna. Lanterna! Det är ju där de har ju världens översätt. Äldsta fyr, tror jag. Lanterna. Ja. Ett rätt. Mm. Nej, ja, men det är bra. Vi är nära. Ja, det är ju ett derby som jag inte har besökt, men som jag har lite så här på min bucket list att besöka när det väl får vara publik på matcherna igen. Riktigt fint derby. De har ju sån här lite så här brittisk arena också som är lite svag för. Ja, det ska vara ett fantastiskt derby att besöka. Vi går vidare till nästa fråga. Manchester United kallas för The Red Devils. Men vad kallas stadsrivalen Manchester City? Kevin? The Sea... Nej, fan, nej. Någon svar? Nej, blank. Fan. Lukas? Nej, jag vet inte. Nej. Du var ju nära där alltså. The Citizens. Kunde du något? Nej. Ja, men den där är lite så här. Det är nästan så att de inte kallas för det. Nej, man hör inte den. Vi tar den nästa sista frågan. Den lyder så här. Vilket är året? Rivaldo vinner Ballon d'Or. Helsingborg vinner Allsvenskan för sjätte gången. Och Thierry Henry skriver på för Arsenal. 1999.
Det är rätt. Snyggt, Jonas. Ja, ja, snyggt. Det var ju också därefter som Helsingborg slog ut Inter i CL-kvalet 2000 också. Mm. Det var Helsingborg som hjälpte med det. Ja, det var det. Ja. Mm. Vi tar den sista frågan. Thierry Henry valde att fortsätta inom fotbollen som tränare efter han avslutade karriären som spelare. Vilken klubb tränar han idag? Inte till. Någon skulle chansa. Fan. Jag vet inte vad han varit, men... Nu tar tiden slut. Mm. Ingen vill chansa. Nej. Jag säger att... Måste trycka. Han stannar, han är tillbaka i Belgien igen. Okej. Det var ju ingen klubb riktigt. Men det var, han är inte i Belgien. Utan i Montreal Impact. Okay. Innan det var det Monaco. Mm. Mm. Monaco jag tänkte direkt. Precis. Som gick ju sådär. Mm. Ja. De var ju redan dåliga och så gick det. Nu har jag fått en tysk dock. Kevin Folland. Jag tar en poäng på honom. Ja. Men 17-11 står det när vi nu går in i det sista momentet. Gegenpressen. Då är det alltså dags, Tobias. Det är ju så att du totalt sett kan få se 20 spelare om du hinner. Nu har vi gjort så att man får 0,5 poäng per rätt. Så att det är 10 poäng som du kan ta max. Och det är nästan det som krävs för att ni ska komma ikapp. Men Kevin har ju nästan skrivit skapat ett tifo här till dig. Så att han stöttar det. Hur känns det? Ja, men det känns bra. Vi ska avsluta på topp här nu. Ja, du har 50 sekunder på dig. Du säger pass om du inte kan, så går vi vidare. Ja. Är du redo? Yes. Då drar vi igång gegenpressen. Ledder King. Joshua King. Pass. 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 Pernilla Harder. Dante. Elias Andersson. Pass. Japstam. Leroy Förr. Irma Heilin. Jürgen Klopp. Oskar Hiljemark. Antonio Valencia. Pass. Ja, du kändes ganska säker på vissa där. Du var rätt snabb på en del där. Ja, men jag försökte ju liksom gå på. Det kändes helt okej. Ja, all right. Vi tar in FIFA-gänget. Ja, Jimmy, dags för dig då i GG-press. Du vet ju inte hur Tobias då har presterat här, men hur känns det för din del? Ni har ju en ganska stabil ledning inför det här i alla fall. Ja, jag tror det är en fördel att jag inte vet hur många poäng de har faktiskt. Det här är det jag fruktar mest i Quisaleta. Så att, men jag tänker, om jag borde kunna 6-7 i alla fall, och det borde ju räcka. Är du bra på att känna igen ansikten? Jättedålig. Så att, jag hoppas att jag vänder på det. Han var sugen. Nej, men jag känns så självsäker, men det var ju en blunder. Ja, så det, att, det får jag. Nej, det är svagt. Ja. Vi får se hur det går. Du har 50 sekunder på dig. Totalt kan du få se 20 spelare om du hinner. Yes. Och det är så att nu får man alltså 0,5 poäng per rätt svar. Så max kan man få 10. Så att ni vet det. Ja. Och du säger pass om du inte kan, så går vi vidare. Yes. Är du redo? Jag är redo. Då drar vi igång. Pass. Bertrand. Farfan. Danilo. Pass. Pass. Dante. Eljocek. Halilovic. Japstam. Leroy Fer. Irma Helin. Pass. Oskar Hiljemark. Valencia. Pass. Kelme. Där tog tiden slut. Tog du inte Delorme? Du får ställa det där. Ja, vi får se där om du... Vad de säger de sista
Jag svarar på många i alla fall. Nej, du gjorde det bra faktiskt. Vi gör så att innan jag presenterar då hur många rätt ni fick så kan vi ju gå igenom facit då. Första spelaren, Ledley King. Ja, det är klassisk Tottenham-spelare. Sen har vi Joshua King. Och sen är det då Jefferson Farfan. Och här hade vi Everton Suarez. Och sen hade vi Brian Ruiz. Ja. Och sen då Pernille Harder som nyligen gick till Chelsea då från Wolfsburg. Wolfsburg som nyligen förlorade Champions League-finalen. Dante har vi där. Sen har vi Elias Andersson i Sirius. Han twittrade till oss på Fotbollskanalen för 2 veckor sedan och ville ha sin profilbild utbytt. Ja, just det. Så såg jag. Han ser ju inte sådär jättebra ut. Nej, och jag har bytt den? Vi har bytt den, tror jag. Jag kan inte svära på det, men jag lovar efter det här att vi absolut ska byta den i eftermiddag. Kan du ta den där bilden? För det var enda skälet till att jag plockade den här. Liksom. Ja, ja. Ja, han ser bättre ut där i alla fall än på den bilden. Som ja. Mm. Men å andra sidan, det är ju en riktig bild på honom. Så. Vad ska man göra? Så är det. Sen hade vi Alen Halilovic. Där. Japp Stam, också en klassisk spelare. Leroy Fer har vi där. Och sen var det då Irma Helin som har lagt av med fotbollen. Numera expert på Dplay. Känner säkert de flesta till som följer allsvenskan. Den här då? Ja. Jörgen Klopp är det där. Ja. Nu ser man ju det. När ni säger det. Ja. Ja. Då blir man glad. Sen har vi ju då, vars framtid är väl lite oklar. Oskar Hiljemark har vi där. Och sen hade vi Antonio Valencia. Och Del Orno har vi där. Och sen hade vi då sista spelaren där, Riquelme. Var det, vilket du sa? Ja. Ja. Men, och enligt kontrollrummet så fick du poäng för den. Snyggt. Var det verkligen? Var ska vi vara clear and obvious? Och ja, jag tycker att det är clear and obvious. Attans. Du är United-fan, du ska ju få med dig. Ja, jag tänker det. Ja, då har vi resultatet då. Tobias, du fick 11 rätt. Snyggt. Och Jimmy, du fick 9 rätt. Så att det var ju jämnt här, men det resultatet, det gör ju att det räcker till, för er till seger i quizkampen. Så att, quizkampen. Så att stort grattis. Ja, tack så mycket. Mm, tack så mycket. Ja. Jag tyckte du målade upp det där som att du var ganska usel. Jag tycker ändå att du gjorde ganska bra ifrån dig. Ja, men det brukar alltid bli, om jag snackar upp mig själv så kommer det ju bli plattfall. Så att det var ju lika bra. Ja. Om det hjälper Jimmy så tyckte jag att du var rätt usel. Ja, 21,5. Poäng fick ni totalt då. Och Tobias och Kevin, ni fick 16,5 poäng. Hur känns det? Ja, man kan aldrig vara nöjd när man förlorar, så är det ju. Men det känns ändå som att det var de där siffrorna som vi... Matten där som vi inte riktigt alls hängde med på. Men vi får vara hyfsat nöjda med insatsen. Men såklart, stort grattis. Vi har ju rätt med att det besegrade. Ja, jag tycker ändå att ni gjorde en bra insats. Och... ja, ni båda gjorde bra ifrån er här i slutet på gegenpressen, tycker jag. Den är lurig, den är svår. Men den är svettig framförallt. Men den är ju det. Det är ju en annan grej att stå här och under pressen och sitta hemma och kolla. Så är det med alla grenar egentligen? Alltså, ja, lite så. Att man, framförallt väggspel kände jag var... När man sitter hemma då har man 20 namn i huvudet, men nu blev det så här, shit. Kan 2 spelare. Ja, den var inte bra. Men stort grattis Lucas och Jimmy då till en stabil seger i Quizaleta. Och vi säger tack till er alla 4 för att ni kom hit. Det var väldigt roligt att ha er här. Mycket kul att få med. Och vi får väl se om ni dyker upp sen när det vankas tävlingsmatcher på riktigt då. Väldigt gärna. I Quizaleta. Och vi säger tack till er som har kollat. Hoppas att ni har haft kul där hemma. Och så säger vi på återseende.